Hej! Jag ska testa här att uppgradera Windows med hjälp av Chocolaté från Linux som kör på en Raspberry Pi, en annan dator. Då ska jag först logga in här. Då är ju det kommandot lagrat här. Så, jag tog pil upp för jag hade det skrivit in det redan. Jag har loggat in här på Windows nu. Så att då ska jag skriva här Choco. Som är Chocolaté. Och då får man då tipset här att skriva Choco streck frågetecken. Och då får man ju upp en massa hjälp här. Och då bläddrar vi till toppen av hjälpen. Här finns ju massa information. Så kanske lite onödig. Men här finns ju då ett kommando som heter Upgrade. Upgrade Packages. Så då fortsätter vi här då. Upgrade. Och sen kan man skriva hjälp här också. Då får man hjälp om det speciella kommandot. Sen får vi bläddra upp här. Här finns lite exempel. Där finns det Choco Upgrade All. Det är det vi ska använda. Så att det börjar här då. Så att det finns ju väldigt mycket information att läsa om man vill. Så. Det är Choco. Eller vi kan bläddra upp istället här. Med pil upp. Då ska jag ha en Choco Upgrade All. Då ska vi se om det funkar. Och då går den igenom alla paket här. Och så installerar den nya versioner av dem som det finns nya versioner till. Då finns det här till BleachBit till exempel. Då jobbar den på här och installerar BleachBit. BleachBit är ett ganska känt program för då är det programmet som Hillary Clinton använde när hon råkade radera sin e-post som då var allmänna handlingar. Ja, sen även då WCXServ. Och det är ju då en X-server som jag använder när jag kör Linux på i Windows då. Så att jag kan köra program med fönster i Linux då som finns i det här Windows Subsystem för Linux. Så jag använder Ubuntu. Men det finns andra Linux-distributioner man kan installera från App Store. Eller inte App Store, heter inte Microsoft Store menar jag. Så Chocolaté är ju ungefär som Apt. Så det är som en extra App Store till Windows. Förutom Microsoft Store. Och sen finns det ju även andra
App Store då till Windows. Men den här är ju den som har mest flest program, tror jag. Men det verkar som det går rätt bra att köra från Raspberry Pi och installera. Den, när man loggar in utifrån med hjälp av SSH, jag har installerat Windows egen OpenSSH-server som ingår i Windows och som även fungerar i Windows 10 Home. Och det gör ju att jag kan... När man loggar in där utifrån, då kommer man automatiskt till en administrativ konsol, alltså administrativ konto då. För annars kan man inte köra uppgraderingar och sånt. Men det är ju tur att de har gjort det på det sättet. Att man blir administratör om man loggar in. Men det förutsätter ju att den användare man loggar in som är administratör, eller kan vara administratör. Men man slipper klicka de här... rutorna då, för det hade inte fungerat om man kör från en annan dator. Att klicka på rutor på Windows-burken där, så man får upp det här. Vill du göra ändringar på din hårddisk och sånt där. En sån ruta som man ska godkänna i normala fall om man kör som administratör. Jag har ju hittat de flesta programmen som jag brukar använda i det här Chocolaté, så att jag behöver inte ha så många andra program som är installerade separat. Men vissa program finns inte där i. Ibland kan det vara att det finns gamla versioner där, om man vill ha nyare, då kan man ju se klaga där i forumet, men det är inte alltid det händer någonting, så då måste man installera dem direkt från källan. Ja, det tar ju lång tid det här. Men det här har ju fördelen att man kan sitta på sin Linux-dator någon annanstans i huset och uppgradera sina Windows-datorer därifrån. Ja, nu var det klart där då. Så det är bara att logga ut här. Och då man ska ha exit här. Så. Och sen här kan man också ha en exit. Och då kommer jag tillbaka till PowerShell, för att jag börjar egentligen här från PowerShell. Och logga in på Raspberry Pi därifrån. Men det var bara för att jag har inspelningsprogrammet här. Ja, tack för mig då. Då ska jag logga ut här också, och då stängs nog inspelningen här.